läsa på löven en sån här bedömning om de är övermogna eller inte? Ja, jag undrar. Jag har aldrig fått något grepp. Men man kan väl säga så att björkarna skiftar ju liksom grönska. I början är de ju väldigt skira och ljus. Och nu har vi ju börjat på komma in i att det börjar på vara lite mörkare. Ja. Så det kan ju hända att vi är i slutet på perioden kanske. Ja. För jag har provat just när löven börjar slå ut. Ja. Och det är ganska trögt. Så jag tror att löven ska nog vara ganska stora i alla fall. Här har vi ju en björk som är skadad av islossningen här. Och den sitter ganska hårt här. Och så går det lite bättre där en bit. Och sen sitter den här igen. Och då ser man ju på den här nävern. Här är den torr. Och den sitter hårt. Men här är den fuktig och släpper lätt. Har man skador eller någon torrkvist som sticker ut, då är det ju lämpligt att skära det där så att man får de skadorna i kanten på näven. Därför att där lägger man ju i alla fall omlott. Eller i värsta fall så kan man ju skära bort det när man lägger taket. För det är också ofta så att den rullar sig lite grann i kanten nästan oavsett hur man paketerar den. Så att man kan få lov att renskära kanter för att få dem att ligga bra på taket. När vill man ha den där raka fina kanten? Är det liksom viktigt vi lägger? Nej, alltså det är inte viktigt att den är rak. Nej. Utan det var bara det att då skar man bort sådana här grejer. Ja. Så att, som ändå inte var så kul att ha med. Nej. Och att det hade också börjat rulla in sig lite grann Ja, sådär. En sån här bit då, det är ett sånt träd som har varit lite böjt. Ja, Ställer du till det vid läggningen liksom att det är ju liksom kupat? jo visst Eller kan man alltså, använda den är det? ju besvärligare än ett som är slätt och Ja. fint. Då Det är går det ju. gränsen där vad man Ja. har och inte. Ja, det vet jag väl 17 men Där tog jag liksom en flit i. ja, jag förstår det. Man ser ju här att stammen har krökter. Och när man ska försöka lägga den plant då det är ju väldigt lätt att de spricker då när man liksom försöker pressa åt dem. Mm. Så att kanske om det är möjligt så kanske man lägger snittet där och kanske kan ta lite längre åt det hållet istället. För det handlar ju om också där alltså, skaffa sig blicken när man ska gå ut sen, vad det är värt att ta. Alltså björkar ser man ju överallt, men om det ska bli effektivt så är det ju här en bra lärdom att här har man islossningsskador, det betyder att man får inte ut lika mycket på alla träd. Och sen kanske man med tiden lär sig ut i skogen att man har olika placeringar där det blir mer eller mindre lönsamt att ta. För att som sagt, vi har sett även om det blivit väldigt mycket nu och det har gått fort så räcker det fortfarande inte till ett helt tak. Eller till ett litet tak räcker det. Men det är ju att det ska vara så mycket näver. Ja, det behövs väldigt mycket näver. Och då vill man ju vara effektiv och få ut det på rätt ställen. Och då vet man det att just de här skador, krokigheter, det är ju liksom... Kan man undvika dem så är det ju bra. Men det går ju genom att dela. Ja, visst det gör ju det. För det är ju också så att det går alltid åt en hel del små bitar. Då kan man ju faktiskt bara riva av den här i svängen och nyttja bägge delarna kanske. Och de ligger mycket bättre.